Se på detta vackra mönster. Det liknar en målning, en tavla, ett drömlandskap. Vad det egentligen är, det är solfläckar på vår sol. Stjärnan är vårt solsystem som ger vårt ljus och ligger 150 miljoner kilometer bort från jorden. Det är 150 miljarder meter. Det var en meter. Solen ligger nu bara ytterligare 149 miljarder 999 miljoner 999 tusen 999 meter bort. År 1612 riktade Galileo Galilei teleskopet mot solen, där han observerade solfläckar och konstaterade då att solen roterade runt sin egen axel. Han bevisade här med att jorden snurrar runt solen och inte tvärtom som kyrkan i Rom hade bestämt. Enligt kyrkan i Rom så började inte jorden snurra runt solen förrän år 2000. Medan Galileo studerade universum med sitt teleskop så studerade jag solen genom min dator. Något som jag tror att Galileo skulle avundas med mycket. Då det finns så mycket av information att man får svårt att smälta allt. Så som bilderna från solsatelliterna som exempel SOHO och STEREO. Vars bilder på solen och solfläckarna jag är så fascinerad av. För att inte tala om dessa spännande flärutbrott. Vad är nu dessa solfläckar för något? Dessa mörka, instabila magnetiska områden har lägre temperaturer än omgivningen på solytan. Därför ser de mörkare ut. Det växer upp och ser ut att flytta på solytan innan de försvinner. Med cykler om cirka 11 år så ökar solfläckarna i antal. Detta kallas solfläcksmaximum. Samtidigt så bryter solens magnetiska poler plats. Något som ofta sker på jordens magnetiska poler, men inte så ofta som du är. Solen är en jättestor dynamo där vi på denna bild cirkulerar elektriska plasmaströmmar som flyter djupt in i solen. Då solens rotation ställer 25 dygn vid ekvatorn. Men 35 dygn uppemot polerna så kommer dessa elektriska strömmar att dras ut för att till slut bilda dessa bågar som hastigt flammar upp runt de aktiva solfläckarna där kraftiga magnetfält förbinder solytan med solens inre. Dessa flammor benämns flares. Blir nu ett flareutbrott riktigt kraftigt och inte lopar tillbaka till solen så bildar CME, chronal mass ejection, på svenska sänder iväg en skur av laddade partiklar, alltså elektroner och protoner, och blir en så kallad solstorm. En solstorm kan normalt nå jorden på 3-4 dagar, men även snabbare vid extrema fall. Däremot så går det elektromagnetiska störningar med ljusets hastighet. Styrkan kan variera vid dessa solstormarna när den når jordens magnetosfär och omger jorden som en osynlig sköld. Men trots skölden så tränger det mer eller mindre mängd av elektromagnetiska partiklar genom luckor i skölden ovanför jordens poler som bildar polarsken. Viktiga kraftiga solarstormar har norrsken observerats nere i Texas och sydsken observerats uppe i Indien. En av de största registrerade solstormarna inträffade år 1859 då Richard Carrington observerade många solfläckar och stora flares med en massiv CME som nådde jorden på bara 18 timmar. Denna solstupestorm gav problem för telegrafen i Europa och USA som var dåtidens enda högteknologi. Under årens lopp har flera solstormar besökt jorden med mer eller mindre incidenter, mestadels i el- och telesystemen. Exempelvis år 1989 då en solstorm slog ut Quebecs elnät. Detta till en del av att Hydro-Quebec inte tagit någon större hänsyn till solstormar samt att Quebecs landsmassa inte är så elektriskt ledande. Så de laddade partiklarna väljer den lättaste vägen in i jordens magnetfält. Så var det i elledningarna. Men trots vägen längs elledningarna så träffade på transformatorerna vars kopparlinjer som brände sönder. Men om man tar vetenskapen om solstormar och tar hänsyn till det problem som det medför så finns det möjlighet att klara sitt elnät. År 1989, alltså 7 år innan Quebec blev strömlöst,
så slog en ännu kraftigare storm till mot Sverige, vars kraftnät klarade sig genom att man var förberedd genom att slå av samt av transformatorer som själva kan stänga av sig när onödiga strömmar går igenom elnätet. Men år 2003 så klarar man inte det. Då en solstorm gjorde Malmö strömlöst i upp till 50 minuter. Solens magnetiska aktivitet går i cykler om cirka 11 år. Och den som kommer nu har döpt till Solar Cycle 24. Enligt vissa forskare, bland annat inom NASA, beräknar vi att år 2013 kommer få mycket starka supersolarstormar. Denna beräkning är att supersolarstormar dyker upp mellan 150 års mellanrum. Senast var det år 1859 och 150 år ungefär idag. Det finns vissa forskare som spår att supersolarstorm kommer bli så stark att den kan slå ut vår högteknologiska samhälle. Exempelvis om elförsörjningen slås ut en längre tid så påverkar det vårt tekniska samhälle negativt, såsom vatten, avlopp, bankväsende, bränslevärmepumpar, kyldiskar med mera. Och även om vi i Sverige har högre elberedskap kommer den globala ekonomin påverka oss om ett större område slås ut på grund av dålig beredskap där. Och det kan ta lång tid att ersätta en sån stor transformator. ABB i Ludvika har 18-24 månaders leveranstid. Elektromagnetiska strömmar kan även följa och öka rostangreppshastigheten på olje- och gasledningar. År 1989 så inträffade en svår explosion av en gasledning i Sibirien. Och tänk vilken miljökatastrof ett rosthål kan få på en oljeledning. Supersolstormar kan även flytta satelliter ur banor och även slå ut dem kortare eller längre tid, eller till och med helt och hållet. Även radiotrafik, radar, GPS med mera kan slås ut kortare eller längre tid, samt ge missvisande magnetkompasser. Och hur kan detta exempelvis påverka en atlantflygning? Som exempelvis påverkade Air Force One av en solstorm vid en resa till Kina. Och jag tycker det är anmärkningsvärt att inte SMHI ger piloter solstormsvarningar vid deras briefingar. Och så även pacemakers, sjukhuselektronik, datorer, serverparkar, routrar med mera elektronik som tillfälligt kan slås ut, så kallad SEU, Single Event Upset, där felsökningen slutar med att det inte finner något fel. Nu tror inte jag att vår cyberkonkon kommer att spricka om vi bara lär oss att vara förberedda och lär oss att göra det åtgärder vi kan göra. Exempelvis stänga av känsliga utrustningar samt att politiker vågar ta dessa beslut att stänga av för att skydda. Och till hjälp har vi de observationer från teleskop samt med satelliter som SOHO och STEREO med sina dagliga space weather-rapporter. Det finns 14 regionala rymdvarningscentraler, alltså RVC, varav en i Lund. Men jag vill att SMHI vaknar ut sin törnrosa sömn och tar upp space weather på dagordningen. För det ska vara lika naturligt att prata om space weather som semestervädret. Samt vill jag att vi informeras och informerar varandra om vad vi kan göra för att förbereda. För att göra förra åtgärder för att skydda vår cyberkonkong mot solstormarnas förstörande verkan. Förresten, ser inte det här ut att vara en bild av Vincent van Gogh har målat den? Man kan aldrig 100% förbereda sin säkerhet. Det kan alltid finnas något man missar i sina förberedelser. Se på uppgående solens land, Japan, som är världens mest katastrofövande folk, som inte räknar med att jorden på vissa ställen skulle sjunka upp till 2 meter, så att tsunamivallarna inte vid dessa platser inte klarar sitt syfte. Nu tackar jag för mig för att berätta att jag åker till Mars nu på fredag. Kan hända inte kroppsligt, men i alla fall. Här är min biljett.